Tjena Det här kommer att bli en sorglig video. Vi har dåliga nyheter. Tidigare Pittsburgh Penguin och Nottingham Panther Adam Johnson har tragiskt gått bort på lördagen efter en skridskor i nacken. Det hände med 6 minuter och 13 sekunder kvar i den andra perioden mot Sheffield Steelers. Han fördes till sjukhuset, men det slutade med att han dog. Jag har sett filmen. Uff. Tragiska. Väldigt hjärtskärande. Mina tankar och böner går till Adams familj och vänner. Jag är säker på att spelarna på Sheffield menade inte att göra det. Han mår nog hemskt. Snälla gör inte antaganden om att han hade för avsikt att döda honom. Jag är ganska säker på att det inte var meningen. Det fanns ingenting som Adam kunde göra vid den tidpunkten. Ändå är det fortfarande tragiskt. Återigen, mina tankar och böner går till Adam Johnsons familj och vänner. Han kommer att vara djupt saknad av alla hockeyfans. Och må han vila i frid.